Det är bra. Så ja, tack. Vi har gjort oss förtjänt av att provsmaka årets honung. Jajamän. Årets halländska honung. Härligt. Jag rekommenderar också att vi tar av oss du är slöjan så är det lättare. Tack. Hej Björn. Hejsan, hejsan. Är det så du ser ut? Ja, nu kan vi smaka. Ja, du kan, det är ju så här, jag försökte smaka med den på. Med vad? Med den här masken på. Ja, men vi såg det. Ja, ja. Varm och god.